Martin Beck. Mannen, myten, legenden. Beck is back. Martin, jag tror att du sitter och trycker på en berättelse som behöver komma ut. Nabil Ashrawi, han har uttryckt väldigt specifika hot mot Sverige i alla möjliga sammanhang. Jag har slutat. Stina? Alex Beyer? Vi vet att Säpo misstänker din storbror för att vara sympatisör av IS. Det är bara för att du är snut som du kan tänka utanför lådan, alltså. Ska jag ordna det? Jag fixar det. Det är ett krig. Ett krig mot dem. Otrogna. Var är Halter? Helvete!